3317 eller 4217. Anton delar ut 3500 reklamblad som extrajobb. Han delar ut cirka 90 blad per timme. Antalet blad i stycken som är kvar att dela ut efter x timmar beskrivs av formen. Skriver jag formen här då. Y är lika med 3500 eller 3500 subtraherar med 90x. Skriv en formel för Y om Anton istället startar med 2300 blad och delar ut 110 blad per timme. Så startar han med 1100 eller 1000? Nej. 2000. Varifrån kommer det? 2300. Subtraherar med 1100. Fortare är han. 110x per timme. Det är det här är svaret då. Inte 1000, det är 110 bara.